Håkan Svensson heter jag och jag är fritidspedagog i botten. Och jag jobbar också med hemmasittare. Och till hjälp har jag då en arbetsbok som jag har gjort efter en amerikansk modell. Men jag vänder mig inte enbart till hemmasittare, utan jag försöker hjälpa elever som har lite andra svårigheter i skolan. Så att det är inte enbart hemmasitteri som jag arbetar med. Nej. Vilken typ av andra problem kan de här barnen ha? Det kan ju vara deprimerade elever med ångest, med ADHD-problematik eller vad, alltså, alla som har det svårt av ett eller annan anledning kan komma till mig och få hjälp. Mm. Vem tar kontakt med dig då när du börjar med ett barn? Det är lite olika eftersom ungefär 50% är redan inskrivna på barn- och ungdomspsyk, så är det ju enhetscheferna som tar kontakt med mig. Eller också så är det då skolhälsovården som tar rektorer i första hand som tar direktkontakt med mig. Hur länge tar det i snitt innan du får barnet till skolan? Jag träffar eleverna en gång i veckan i ungefär 30 minuter. Och jag träffar cirka 25 elever i veckan på olika ställen. För jag åker runt i hela länet. Och det tar en termin kan vi säga att gå igenom den här arbetsboken. Och om vi säger en termin. Sen kan det finnas idé att träffas utöver när man har gjort klart arbetsboken, bara för att liksom vidmakthålla det här som vi håller på med. Så jobbar jag mycket med att skapa relationer till att börja med. Lägger ner stor tid på just att knyta band och få en relation till eleverna. För det är det som är fruktbart i slutet, att de kan lita på den här vuxna. Mm. Kan du överföra någonting av din kompetens till skolan sen så, när eleven väl är tillbaka i vanlig undervisning? Ja, jag träffar ju oftast mentorer och ger dem tips på vad man kan göra för att förbättra elevens tillvaro i skolan så att säga. Hur ser du på det här nu, vad vi har fått höra i det här undervisningen igår? Vi hade första introduktionsdagen om Magelungens hemmasittarprogram. Det är så här som jag jobbar också. Jag har ju dessutom min arbetsbok som till hjälp då, som jag jobbar mycket med eleverna. Men det är ju det här, små steg, inte ge upp, ha gott om tid, återkomma och vinna förtroende för eleverna. Det är det som är fruktbart över tid så att säga.